Välkomna till Vem vill bli mattemiljonär? Mattespelet som påminner om tv-tävlingen. Reglerna är enkla. Det gäller att klicka på rätt svarsalternativ och för att nå miljonvinsten så måste ni klara 15 frågor med stegrande svårighetsgrad. En gång under spelet får ni använda livlinan 50-50 som tar bort två felaktiga svarsalternativ. Men den kan alltså bara användas en gång och knappen finns inte tillgänglig på miljonfrågan. Då är det bara för mig att önska lycka till.